Välkommen till Tea Party. Gillar det här klippet? Klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket! Jobbar du nu? För nu har vi järnsju och så har du gått driver. Yep. Så har du gått tillbaks till spoon. Yes. Och hur går det nu om du gör en sån här lite mer hel fitting som det är idag? Ja, men då skriver jag gärna här. Vi skriver drivers carry 237. Vi tar din spoon då, 15 gradare. Den slår vi 220, säger vi. Mm. Och sen kollar vi på, vi skriver järnsju då ju. Vad slår vi den? 154. Fyra om man inte gör mer spel. Ja, där någonstans. Vi säger 154, 155. Mm. Och då kan vi skriva här då. Hur långt kommer sexan gå? 10-12 meter längre, va? Ja. Då är vi på 167. Vi säger 5. Ja. Man kan skriva 7 sen. Mm. Då tar vi femman. 175 plus hela tiden. Fyran. 185. Och vi kan plussa någon meter och sånt. Då har vi då ett gap från 3-wood till järnfyra. Mm. På 35 meter. Nej, jo. 35 meter. Mm. Hur många klubbor behöver man sluta det greppet? Inte så många, va? Nej. Och det är där jag funderar ibland varför folk har en järntvåa och en träfemma. Mm. De har en favorit oftast, va? Jag tycker om att ha två saker som levererar olika höjd. Ja. Samma längd. Mm. Olika flykt. Ja. Så du kan känna, här är mycket semiruff. Kanske ska ha en hybrid. Mm. Här är mycket landskap, platt. Mm. Järntvåan. Mm. Och sen träfemman, resort bara. Men man kan ha någon i garaget. Ja, garagebaggen. Ja. Jag brukar ha ett möte där vi har två klubbor som ungefär gör samma sak. Ja, men det viktiga är, tycker de att slå hybrid? Nej. Nej, trea. Ja. Det finns två versioner här. En med lite tunna sula. Ja. Lite mer likt en liten järntrea som du har sett det. Ja. Och sen har vi den lite större versionen som heter U510. Mm. Och den har en bredare sula, lägre tyngdpunkt, launcha högre, vilket vi egentligen vill ha. Ja. Så de har olika liksom flykter i sig. Så det är U500 är den tunna versionen, smalare sula. U510 är den med tjocka sula. Jag vill ju att den ska funka. Det är antagligen den som kommer funka bättre och då baserar jag det direkt på vad vi gjort under dagen. Ja. Jag har redan en förutfattad mening, men är vi lite duffiga, ska vi då blir den lite duffig. Ja. För här måste du svepa. Mm. Du kan inte slå denna som ett järn ner i marken. Ja, och det vill, ja så det är den där. Mm. Då tar vi och testar den. Och det viktiga är här också. Ska man testa en klubba rakt av? Nej, man får kolla så att loft och lie stämmer. Så det kollar för det först. Ja, precis. Jag tänkte det. Stämmer. Och här kommer ju Jens Farbring och älskar oss. Vadå då? Jens Farbring älskar blytejp. Han är väldigt noga med sin utrustning, va? Ja, och han älskar blytejp. Ja! Då måste vi ju såklart blya om inte det är rätt svingvikt. Ja. Och det här är en svingvikt. Det har du i fingrarna bara så här. Ja, har man dratt 200 strip så brukar det sitta där. Det är gött att du bara... Och då ska vi se här, en och en halv svingvikt ska vi försöka skapa så vi har samma. Mm. Sätter vi den här bak. Ja, det är viktigt. Viktiga. Jag har blytejp. Placeboeffekten är fantastisk att jobba. Ja. Jag tror att du liksom med en Sharpie håller på att platta ut blytejpen. Världens bästa verktyg till att platta ut den är faktiskt Sharpie. Ja. För den har den lilla kulan där. Ja, ja, ja. Så då kommer man åt kanterna. Ja. Ja, den, där har ni något, ni som blytejpar. Använd en Sharpie. Mm. Fantastiskt bra är den. Kom in i... Så är jag. Spett. Som Per hade sagt. Spett. Här är den. Jag är klar. Jag går hem nu. Den här ska vi ha. Hur långt tror du det? Det är lite matta på den också. Ja, lite grann va. Där är en grad. Ja, jag har ju bockat de här ett par gånger fram och tillbaka. Så att går den av är det inte konstigt heller. Hur vanligt är det att den går av då? Jag har knäckt. Två klubbor på 23 år.
Ser du shapen? Ja. Och den blir ju hetare. Vänta, jag måste säga en sak. Kom och titta. Det här har jag aldrig sett innan, nästan. Vadå? Kolla här nu. Kolla upp. Här står Karin, va? Ja. Och här står differensen i snitt. Plus 0,1. 0,1 meter. Med järntröja. Så det är en decimeter. En decimeter. Kolla de här prickarna här. En decimeters diff på fyra bollar. Ja, det är helt sjukt. Åh, slag. Där har vi den. Vi ska stanna vid ett, va? Ja, ett till räcker. Det var bästa, det var bästa slaget. Det var bästa slaget. Done! Det kan vara så att du kommer få det med blytejp. Ja, det är bara känns... för att det är extra, ja. Extra fint. Jag får, ja. Om jag då har T100. Yes. 4-9 och nu har vi fyllt gapen. Yes. Känner mig supernöjd. Det var rätt gött att sluta med järnträn där, kände absolut. Jag. Absolut. Och sen så pitching wedge, hur många grader är den? Om man sett pitching wedgen här så har den 46 grader. Ja. Och oftast är det en fråga som man diskuterar med kunden då. Vill vi ha en 46 Vokey wedge eller en 46 pitching wedge? Ja. Och det är ju faktiskt den generella frågan som avgör detta är vad använder du den till? Ja. Du slår bara fulla slag. Varsågod. Ja. Ja, men jag tror set wedgen för min del, för att allting runt griner och 50 och in och sånt, då är det ändå 52 är ju rätt lite, yeah. Loft tycker jag då. Så yeah. Att då de så... har ju mer spin i sig än vad detta har. Ja. Men om du bara ska slå fulla slag så är det ju set wedgen. För då är också avståndet från nian till pitchen sluta. De passar in perfekt. Ja. Härifrån till nästa klubba då som kommer att vara en 50 eller 52, upp på vilken uppsättning du har. Den kommer ju kanske vara ett litet gap i avstånd. Mm. Men den 52 har du till chippa. Då har du till låga slag som ska spinna. Du ska kunna göra bunkerslag som rullar ut för att 56 kanske går för kort. Ja. Och då väljer man en närspelswedge som har mycket mer funktioner än vad denna har. Ja. De groovesen är lite vassare. Sulan är lite annorlunda för att vi ska kunna komma åt bollen också. Just det. Och kunna liksom reglera höjden och spinnen på den. Då behöver vi en Vokey wedge till det. Ja. Nu, wedge fitting. Det här har jag lärt mig av maestro Bob Vokey. Det gör man på gräs. Det gör man på gräs. Så det här med scoring clubs, kära vänner, det tar vi i ett annat möte med Mattias. Absolut. Helt enkelt. Absolut. Det är superroligt. Och sen då så räknar vi baklänges från järn 7 hela vägen ner till järn 4 och så tittar vi på det gapet, så sa vi någonting som går 200. Och då hittar vi min nya favorit här med blytejp och allt. Vad är det här? Vad blev det här då för någonting? Detta är en U500-klubba som är vår utility-klubba. Mm. Vi har två stycken. Den heter U500 och U510. U500 är den som har en lite smalare sula och går lite lägre än 510. Och denna passar ditt... din blick bättre. Du tittar ner på den var inte för stor. Ja. Sulan är lite smalare, undviker kanske den här duffkänslan man kan få ibland med breda sulor. Ja. Höjden var av sig själv. Ja. Grafitskaftet leder till en ökad bollspeed. Mm. Samma sorts märke igen, vi kör PX igen. Styrvheten är densamma. Längden är standardlängd, precis som på järnen. Blytejpen gjorde vi för att åstadkomma Svingvikt D3 som vi har haft på alla klubbar än så länge, som verkar vara den du trivs och gillar. Så varför rubba på den? Fina slag, vi ville ha 200. Mm. Vi hade en snitt på 199. Mm. Fem slag alla inom 2 meter. Så att, det är ganska bra konsistens i det. Undrar om jag hade den konsistens med järnsjuan. Nej, jag tror inte det faktiskt. Men det fina här var ju också att vi tog... line på denna här är också en grad upright, som på dem. Men för just med grafitskaft och stora huvud så brukar vi kanske ta dem lite mer upright. Ja. Så jag tar en halv till en grad mer upright för just utility jämfört med setet. Just det. För att vi inte ska ha de här släppen till höger som vi har en tendens till. Och det funkar ju skitbra för de var ju nästan raka allihopa. Ja. Missarna var lite kortare men ändå rakt mot flagg varenda gång. Så fantastiskt klubb. Ja, och här man ser också vilka otroliga förändringar man kan göra. Det var intressant att höra när du berättade om Torbussen, att, eller Torbussen då, när du har jobbat med proffsen, att de gör ju samma sak hela tiden. Vi amatörer har större skillnader, men ändå att vi kan förändra spelet så här mycket bara genom lite tweaks här inne. Och vet du vad? Nu säger jag otroligt mycket fram emot att spela golf. Ja, jag hoppas det verkligen. Lycka till, så tack för idag, Mattias. Tack.